Zara. Sara Wilhelm... Vad fan heter du egentligen? Sara Wilhelmsson eller? Wilhelmina, Wilhelmina? Ja, jag har ingen aning. Men... ska jag få en round tower here in my castle? My castle on the 8th floor, yes. Jag har ju en stor hall, vet du. Den är bra stor. Så att den börjar så här då. Säkerhetsdörr här. Sen är det grönaktig, lite ljus olivfärg här. Ja, lite skor där. Så har jag originalhängarna kvar här. Det är dubbelt här. Dubbla grejer, vet du. Mm. Vita galja som fick jag skallra också. En resväska. Här har jag en fin liten spegel och byrålåda. Den har jag kvar sedan Göteborg. Känner ingen sorg. Yes. Okay. Ja, men som sagt, den är jäkligt stor här. Garderober. Stor hall så att det är där. Jag tror vi går in till köket här direkt. Ser ut så här. Mm. Så här. En kniv och lite sånt där. Hänger så där. Jag satt på silver och svart här då. Så den här väggen har jag ju valt själv då. Ja. Så här. Det här står... Ja, jag kör ju alltid silver här nu då. Ja, silver och svart där då. Och så även de här grejerna. Och här står det chili con carne för 5 dagar. Mm. Och så har jag barbord och 6 barstolar. Mm. Lite budda på sånt där, vet du. Ja, då. Det var väl roligt att det är. Lite Kina-grejer på det. Så står det servetter där också. Mm. Zebra-tyger eller någonting. Mm. Ja, och så lite blommor här. Lite stenar och sånt. Mm. Vita gardiner kör vi. Transparenta, såklart. Ja. Ska vi se. Vi går vidare ut i hallen här. Här har jag min berömda spegel också. Den är 2 meter gånger 90 centimeter. Ja, den har jag fått på kappboll. Så går vi in i sovrummet. Det är brun parkett här då, ja. Mm. Min 180-säng där, ja. Så kan det se ut. Här satsar vi på brunt då, eftersom väggarna är ljusbruna här. Och mörkbrun parkett, så blir det mörkbrun säng. Mörkbruna bord där, ja. Mm. Och så lite brunt i tavlorna och sådär, ja. Ja då, lampan är ju jäkligt spontan. Det ska ju vara glas där i. Men det är inget jag har satsat på så mycket lampor om man säger så. Nej, men det kommer väl med farten, tänkte jag säga. Bruna, nougatfärgade, transparenta. Gardiner där, ja. Gardiner heter det inte? Jo, det gör det. Lite garderobsväxter om budda. Termometer där. Utsikt, sa jag någonting där. Sen, ja, här. Fin växt också. Jag ska avslöja en hemlighet. Den är falsk. Och här har vi en 50-tummare. Gammal plasma som jag inte har dratt igång. Vardagsrummet. Här hänger vi tvätt också. Eller vi? Ja, ja. Jag talade vi-form. Där. Och så har jag då min divansoffa här. Ja, inga lampor som ni ser. Här inne kör vi grått. Då har jag valt den här silvergråa tapeten här. Ja. Och så är det vitt runt om här då, ja. Och så lite lyktor där. Jag har ju ingen tv-bänk ännu. Jag har inget vardagsrumsbord. Inga mattor och ingen lampa, som sagt. Men jag känner ingen stress. Jag tar en sak i sänder. Kanske köpa en liten pryl då och då. Om man säger så, va? Ja. Om man ska få allt direkt. Ja, och då har man inte att sträva efter. Som far min sa. Så då ser det ut så här. En gammal VHS. TVn där. Små grisarna där. Viff, muff, muff. Så. Och så har vi lite växter och så här. Ja. Här är en sån lampa också som stod ju där borta. Det är glas. Och så har jag min balkong här också. Inglasad såklart. Och så har jag lite spartanskt här ute, så ja. Mm. Så kan det se ut.
det är som sagt, det finns ju potential, det finns väldigt mycket att göra, vad säger då. Så att, men som sagt, ingen stress. Nu ska jag visa det bästa av allt här. Det kommer här nu. Ja, toaletter ska jag visa också, men det är inget jag är stolt över. Men det är färg i alla fall. Lite lila. Lila sa jag. Nej. Lila. Och grått kör vi här inne. Lite så jag kaklar badkar och duscha. Ja. Men nu ska jag visa det bästa av allt här sådär. Ja. Jag har ju en walk-in closet här sådär. Så här kan det se ut där. Hänger ni efter färg bättre. Så. Och så har vi byxor och jackor där borta. Så kan det vara, så kan det vara. Långärmade skjortor där, t-shirtar här. Ja, så har vi lite skor här nere. Sen har vi lite annan skit här på också, men det ska jag ta bort. Så här finns det också potential att bygga upp grejerna. Så här, brandsläckare. Nej, men vad tror du? Är du nöjd med den rundgången? Eller ska vi ta ett varv till? Nej, men hoppas du är nöjd med min rundtur. Så lämnar jag över till dig då. Hej.